Jag heter Emily Pettersson. Jag jobbar som finansiell controller och har varit på Bliva i lite mer än ett halvår nu. Bliva hjälper mig att utvecklas genom att ha tydliga förväntningar på mig som medarbetare. Och genom stöttande och kompetenta chefer som ser till att jag kan genomföra mina arbetsuppgifter på ett bra sätt. Det är också väldigt positivt att de visar hur viktigt det är att ha en balans mellan fritid och arbetsliv. Den här gruppen är tillsammans med Jag tror att vi på Bliva kan göra skillnad och skapa nytta genom att se till så människor kanske de ser trygga med att de har rätt skydd om olyckan är framme. Också genom att vara tydliga med att vi vill bidra till en mer hållbar värld. Vår HR-avdelning är jättebra på att se till så att alla faktiskt mår bra på jobbet. Både ledningen och kollegor är väldigt måna om att vi tar hand om varandra. Det roligaste på Bliva är att arbetsuppgifterna är väldigt varierade. Man får mycket eget ansvar. Men någonting jag verkligen uppskattar är att man lägger mycket resurser på att vi ska ha roligt tillsammans på jobbet.